Ja, Mats Tiger, en av många nya ansikten här i Bayern i år. Välkommen till klubben för att börja. Tack för det. Nu har ni hållit på och tränat här i en dryg månad på is, är det väl? Och mycket nytt folk. Hur tycker du att det har sett ut generellt? Ja, jag tycker att vi har ju tagit några steg. Vi har ju inte hunnit med så mycket än. Vi har ju mest kört lite försvarsspel och lite utav hur vi ska försvara oss i anfallszonen, om man säger, från hela vägen. Det är väl det vi har hållit på än så länge. Och det gör ju, alltså träningsmatcher, vi har inte ens börjat med de här special teams eller någonting sånt. Utan vi är på basnivån än så länge. Men lite bättre blir det ju vart efter. Om man tittar träningsmatcherna så har det ju varit, några har sett riktigt bra ut och några har sett mindre bra ut. Något som en del har reagerat på är, ni har inte direkt coachat så mycket under matcherna. Hur har ni tankarna gått där? Ja, det är ju samma där, i och med att vi inte har de här special teamsen klara än heller och vi inte tränar på det heller, så tycker vi att alla ska få chansen att visa upp sig. Och det är på matcher vi ser hur det ser ut helt enkelt. Ja, därför får det rulla på liksom. Det kommer ju bli annat när vi spelar om poäng. Då är det ju viktigt, då ska vi vinna matchen. Här är det mer för att se att grabbarna har fattat vad vi vill. Och truppen är, vad jag förstår, inte riktigt klar än då. Utan det håller fortfarande på att jobbas på det. Hur stor trupp är tanken att vi ska ha i år? Ja, vi ska ju ha 20 spelare och 2 målvakter då. Förra året hade vi 2 målvakter och det blev lite småkris ibland när det varit lite skador och sådär. Men ni tycker inte det finns anledning att ta in fler där? På målvaktssidan? Ja, precis. Nej, utan då får vi väl låna en målvakt i så fall om vi skulle få någon långtidsskada. Det är svårt för dem nu att träna med 3 målvakter. Det är ju ett nytt seriesystem i år med lite fler lag i grundserien och bara 2 möten mot varje. Hur tänker du kring det? Ja, det är ju 5 matcher färre än i fjol. Jag kan ju tycka att det är rätt skönt att man har gjort som man har gjort. För att det borde ju bli att Division 1 totalt sett blir bättre när det blir färre lag i landet så att säga. Och sen att möta varandra 3 gånger före jul, det kan ju vara sådär. Du har väl ganska bra koll på den här serien och lagen. Vilka är de starkaste, tror du? Ja, nu för tiden är det ju svårt att säga det eftersom det är nya lag i princip varje gång. Men de lagen som man av tradition vet är bra, det är ju Huddinge, Visby, Roma. Hudik hade vi ju här och då var ju inte de speciellt bra just i den matchen. Men de kommer säkert att bli bra under säsongen då. Och sen så Åkers har du ju ett lag till som är säkert där uppe och slåss. Och Hammarby? Hammarby vill också vara med där, men det finns ju några stycken nu. Mm. Ja, det känns som att det kan bli en mycket jämnare serie i år. Ja, det tror jag. Nu är det premiär på söndag på Hovet. Tror du att det stärker spelarna att gå in inför så här mycket folk, eller blir det en belastning? Det är en bra fråga. Jag hoppas att det stärker. Jag tror inte vi har så många som har varit med. Jag vet inte ens vad de har själva. Det är ingenting som vi har frågat vad som är max publikmässigt för var en av dem. Men det är klart att det kommer bli annorlunda. Men jag hoppas att det stärker dem istället för att det skrämmer dem.